Ja, det var... Jag blev slagen redan som barn. Och... Ja, min far, han hade ju stora alkoholproblem. Och... Ja, jag blev slagen och inte minst min mor också som gick väldigt hårt åt. Och... Ja, jag antar att det inte var en normal barndom på det sättet. Förlåt, nu lyssnar inte jag här. Jag satt och tänkte på om jag och frugan skulle ha ett grillfest ikväll. Bjuda över grannarna. Du, kan du ta om samma sak igen?